God morgon allihopa, välkomna till Kökets middag. Jag heter Adam Thulin, vinnare av Sveriges mästerkock 2022. Och idag ska vi laga en riktigt bra rätt att bjuda på. Det kommer bli en variant av en rätt jag gjorde i finalen. Så det kommer vara smörstekta pilgrimsmusslor. Kommer vi göra en sockersaltad gurka, en gurksallad skulle man kunna säga. Sen kanske världens enklaste sås, men en av mina favoriter, Sandefjordsås, baserad på grädde och crème fraîche. Och sen kommer vi toppa allt det här med dill, körvel och forellrom. Jag kör igång med gurkan på en gång. Den ska vi dela på längden och sen gröpa ur den för att inte ska släppa för mycket vätska helt enkelt. Och sen marinera upp den här med citron, socker och salt. Och det kommer bryta väldigt fint mot den feta såsen. Superenkel sallad och vi börjar med salladen, för den kan stå och dra. Den blir bara godare desto längre den står. Och den här passar till all typer av skaldjur, fisk. Så att ja, det här måste ni prova. Ja, men sån här mat älskar jag att laga. Det är enkelt, få moment, lite disk. Men framförallt ska det smaka mycket. Speciellt som den här såsen. Det är bara att koka upp grädde, crème fraîche, gå in med lite hackad gräslök, citron. Sen är det klart. Syrlig, fet, salt sås kommer passa perfekt i pilgrimsmusslorna och gurkan. Ja, pilgrimsmusslor, en av mina absoluta favoriter att jobba med och äta. Ett otroligt smakrikt skaldjur. Och de har en liten muskel här som kan bli seg när man steker den, så att den plockar vi bort. Och pilgrimsmusslor behöver stekas väldigt kort tid på hög temperatur, ungefär en minut till 90 sekunder per sida, och sen är de klara så att de blir så där lagom al dente i mitten. Ja, pilgrimsmusslor, det är ju riktigt lyxigt får man ändå säga. Och det är faktiskt inte så svårt, så bli inte rädda om ni aldrig lagar pilgrimsmusslor. Jag ska visa precis hur man gör. Och en viktig grej är att torka dem innan så att de är riktigt torra, så man får den här fina stekytan. Yes, jag saltar pilgrimsmusslorna lite från ett avstånd så att salt fördelar sig jämnt. Och sen går jag ner i en stekhet panna. Pilgrimsmusslor, ett tips är att stek dem hellre lite kortare än för länge. För steker man dem för länge så blir de bara gummi. Och de mår bra av att ha en liten semirå kärna, så att ja, ha is i magen. Steker dem hårt på en sida, vänder, steker dem precis lika hårt. Och sen kommer jag gå ner med såsen direkt i pannan för att fånga upp den här smaken som musslorna släpper ifrån sig. Det kommer bli sjukt gott. Sådär, där var middagen serverad. Jag avslutar med att toppa den med mycket forellrom, dill och massor med körvel. Servera den upp med lite kokpotatis för att få en fulländad varmrätt. Men funkar perfekt som mellanrätt eller egen förrätt. Receptet, det vet ni redan, finns på kök.se. Ha det fint!